Tjena här, det var Glenn Hysén här i Göteborg. Kom igen, man, nu kör vi. Kom igen, nu, kom igen nu! Glenn Hysén. Idag bestämdes det att han får Guldbollen, Aftonbladets och Svenska fotbollförbundets årliga pris till Sveriges bästa fotbollsspelare. Det var försvaret, framförallt Glenn Hyséns match. Nu vill jag gärna prata om en person som är en riktigt god gubbe, fast han inte är från Göteborg. Han är från Sundbyberg och han heter Johan Nilsson. Vill ni höra allt väsentligt, inte bara om fotbollen på 80-talet, utan precis allt som hände, så ska ni se fotbollen komma i det här maratonprogrammet, Johans program. Men vilka karaktärer som föddes i änglarna där? Mm. Okej, varför heter alla Glenn? Varför heter alla Glenn? Ni skickar in. Och alla är legendariska. Och Glenn Hysén var 80-talets sexsymbol, måste vi säga. Just det. Glenn Hysén? Ja. Ah, okay. Alltså, tyckte kvinnan. Mm. Men alltså, de vann alltså... Och Sven Walter. Just det. Han var i Göteborg. Ja. Bra brutet. Och det är förstås Glenn Hysén. Räddaren i nöden. Ja, Hysén är vår bästa spelare. Han är rätt ung, 23 år. Men mogen. En ledargestalt på och utanför plan. Det är 10 delar och det är helt otroligt. Säg någonting, Glenn. Ja, vad ska jag säga? Fantastiskt. Jag känner mig som en fågel. Som en ängel. Det känns härligt. Underbart. De som är med honom där, det är ju 5 riktiga fotbollsfans. Hada Jokton, Kristin Vincent, Jonas Jansson, Marcus Nilsson och Anneli Karlsson. Nej, men änglarna, det är en Åshöjden BK. Alltså den är ju fan, den är egentligen helt fantastisk. Jag tycker att den är mer fantastisk än vad man tänker. När man får bakgrunden till att de här Glenn-gubbarna som också bidrog goa gubbar, till, goa gubbar. Ja, som också la grunden för att Sverige blev rätt habila i fotbollen. Vi som är från Göteborg åker aldrig hem med sorg. Vi som är från Göteborg. Jag önskar jag kunde sitta med i den soffan och varannan söndag och köta den, men det är lite för långt avstånd faktiskt. Så att jag måste nog avstå, men jag ser fram emot att kunna se det. Han är världens bästa innerback, sa Bobby Robson efter matchen. Glenn Hysén. Så är det med det. Och lycka till skulle jag bara vilja säga. Jag hoppas det går skitbra. Och sen tänkte jag avsluta med en god historia. Vilket tyskt fotbollslag bryr sig mest om hästas välmående? Leverkusen. Inte så. Då lägger jag den här då. Vad kallar man en läskig familjemedlem? Styvfar. Nu ska jag få en till. Var bor Sveriges mest uppgivna fotbollsmålvakt? Åh, mål! Så är det. Då ska ni titta på detta programmet med Johan och gänget där, så kommer ni att se något riktigt bra. Ha det skitbra. Här med er. Glenn Hysén och Stig Fredriksson, de gick direkt till baren och beställde 3 stycken gin och tonic som de svepte på en gång. Ja, det förstår jag. De blev som direkt in i dimman. Fick Prytz sina kalsonger sönderklippta, så ska förstås Hysén ha det. Jag vet att du älskar ju Liverpool. Ja, sen jag var liten. Vilka stjärnor hade Liverpool? Det var Ian Rush, John Barnes. Det var... Och Glenn Hysén på slutet av 80-talet. Han... Ja, var han i Liverpool? Ja, 89. Det är sant, det visste jag inte. Ja, jag tror 89. Fan, det blev jag chockad.